pappa startade det här snart för 40 år sedan. Och tydligen så vek jag min första servett när jag var 3. Jag kan faktiskt känna att det är lite overkligt att det här faktiskt är mitt. Det känns lite så här surrealistiskt. Jag kan fortfarande säga, nej men det är inte jag, det är någon annan som driver det här företaget. Det är lite overkligt faktiskt. Alltså, restaurangbranschen har ju expanderat enormt de senaste åren. Och det har lett till att det har blivit en osund konkurrens. Många följer inte kollektivavtal, man betalar inte det man ska. Man skiter kanske i liksom hur arbetsmiljön är. Att det finns scheman, att det finns halkskydd, att det finns hjälpmedel till så tunga lyft. Alltså allt sånt. Och det är ett jätteproblem. Det är ju tyvärr jättemånga som liksom lurar sin personal. Det är ju vårt ansvar att se till att det är bra. Att det ska vara en trygg och säker arbetsplats. Och det är ju klart att det är jättesvårt. Vi missar ju saker vi också. Men att ha en stressig arbetsplats, det är tidskrävande. Det är jättesvårt för oss att hinna uppdatera det också. Men det är ju jätteviktigt att arbetsmiljö och allting som ska fungera. Jag tror i grund och botten inte att det är för att man skiter i sin personal. Jag tror att det i grund och botten är okunskap. Eller jag vill tro att det är det, för jag vill inte tro att man skiter i sin personal. Utan personalen så hade vi ju inte kommit så här långt som vi har gjort. Utan dem ingen restaurang.